Yes, nu ska vi göra ett litet frasigt ankbröst med lite inlagda gurkor och lite inlagda morötter och lite frasiga kronerskockor. Här har vi då ett utstyckat ankbröst efter konstens alla regler. Och som sig bör så gör man ju bara små spår i ankskinnet. Sådär. Anka är ju en sån, är ju också en sån som man inte behöver ha jättevarm panna för att där vill man ju steka lite långsammare för att du ska kunna steka bort fettet som sitter under skinnet. Det är väldigt fett själva skinnet eller under skinnet, så du vill steka det så det blir frasigt. Och då är det viktigt att det inte går för fort. Så vi kommer bara salta det lite lätt och sen lägga ner det i en panna. Salta lite på den sidan. Hjälper till med att lite olja runt där så får du igång stekningen. Så det blir härligt. Anka är en av de produkterna som jag skickat in flest gånger då, speciellt i semifinal där man får välja råvara själv. Jag har väl alltid föredragit liksom att skicka in i semifinalen råvaror som smakar väldigt mycket. Och då är anka en av de som kanske smakar allra mest. Så jag har liksom, har ofta skickat in lamm eller anka. Det är två favoriter. Vilt är också jättegott. Smakar mycket. Då behöver man liksom kanske inte jobba lika mycket med tillbehören. Utan man kan liksom bara se till att man har tillbehör som kanske hjälper till och lyfter upp själva huvudråvaran. Så, börjar steka här, börjar släppa fett lite fint. Gå lite långsamt, dra av den lite nu så den får gå lite långsamt så att fettet hinner smälta ordentligt. Och sen när fettet har smält så kommer vi bara flippa över den lite på köttsidan, täppa till poren ordentligt. Och sen så ska vi in i ugnen på 90 grader. Och när det står och gosar där inne kommer gå kanske på 6-7 minuter så kommer ankbröstet vara klart. Så under tiden ska vi fixa till de goda tillbehören då. Som ni ser så drar ju ankan ihop sig rätt så mycket. Det är ju liksom mycket därför man också snittar ankan. Det är ju för att du ska liksom hindra den från att bli som en skosula. Lägger vi upp den, in med den på 90 grader. Under tiden här så ska vi då göra en liten god vinägrett. Vi kommer då tillsätta lite sherryvinäger till i den här deglacera pannan då med lite sherryvinäger. Och lite rödsut. Så, och det jag glaserar med där, och det är ju lite av den fonden som vi hade när vi har kokat om kokat fond på skrovet där som blev. Så, häller vi upp den där i, kokar ihop den. Och det ska ju vara väldigt kort med vätska i den här. Vi har då deglaserat pannan med lite rödvin, sherryvinäger och lite fond som jag hade kokt. Har man ingen fond så ta gärna lite extra rödvin så att ni får ut lite mer buljong där. Det ska ju bli mycket, det kommer bli mycket fett ifrån ankan och det är meningen. Så det ska bli lite mer som en vinägrett, rödvinsvinägrett. Det vi ska tillsätta sen då är ju liksom bara en vitlöksklyfta. Man bara choppar ner. Lite grovt. Och sen lite schalottenlöksringar. Och det här behöver inte koka speciellt mycket utan den kan liksom bara få ligga och sjuda lite grann så att det fortfarande, de håller ihop lite härligt. Yes, så det vi ska gå på nu är ju då att syra våra grönsaker. Här då bara tunt hyvlad morötter, olika färger, orangea, gula och vita. Som bara är egentligen blancherade helt enkelt i saltat vatten. Sen har jag gjort en vanlig inläggningslag som vi sen kommer lägga ner de här så att de bara får snabbare ner och blir lite sötsyrliga. Så vi lägger ner morötterna där i. Helst att lagen är lite kall där så vi bara gömmer på den. För vi ska även ha i gurka så vi bara blandar i lite försiktigt. Och är lagen varm så kommer gurkan bli alldeles sladdrig och ska fortfarande vara lite spänst och lite härligheter i den. Så där någonting. Ska vi toppa med lite salladslök. Det
gärna så att roten sitter kvar så att man får den sitta ihop lite snyggt. Så lägger vi bara ner den i lite isvatten så den får ligga och dra och bli krispig. Och härlig. Här så har vi då lite kronärtskockor som vi har tonerat. Och sen så har vi ju då kokat in dem i en härlig citronlag. Det vi ska göra nu är egentligen bara att doppa dem i tapiokamjöl. Och sen fritera. Tapiokamjöl blir ju så att du får en tunn panering egentligen. Så det gör ju liksom ingenting om de är lite blöta. Då får man bara lite härligare med mjöl som fastnar runt omkring. Vi doppar dem så där. Låter gärna piggen vara kvar. Sen är det bara bort i fritösen. Så doppar man ner dem och ställer dem. Gärna så att skaftet får vara lite ovanför så inte det blir överfriterat. Så låter man ankan få vila någon minut så när man börjar skära. Skruvar vår lilla grönsakspasta här. Kommer lite flingsalt. Så nu bara arrangerar det här lite härligt. Och sen till slut så tar vi vår lilla härliga vinägrett. Frasig gårdsanka med lite picklad morot och gurksallad och lite friterade kronärtskockor. Enkelt men väldigt gott.